Välkommen Sven-Tommy Fjällberg. Tack. Idag tänkte jag att vi skulle tala om något som jag känner väldigt angeläget. Mm. Vi ska tala om det här med att be för vårt land. För landets beskydd. Vi ser ju det är så mycket oroligheter på olika sätt. Och det är katastrofer mer eller mindre i vårt land. Mm. Och ja, jag skulle väl säga katastrofer. Ja, det för det kan bli värre, det kan det bli tyvärr. Men att be för vårt land, är det viktigt, Sven-Tommy? Ja, så absolut. Det är väldigt viktigt. Och det gäller också speciellt av oss kristna att vi vaknar upp och att vi sätter av tid till det här. Att vi inte bara talar och säger att Nu vill jag be, men lägger det faktiskt allt in i vår dagliga bön. För som jag vet, för din del Kjell, så har du det som mig att ni startar dagen med att läsa Guds ord och bedja. Men verkligen sätter av flera minuter och längre tid om blodets beskydd och Guds beskyttelse för landet. Och för gränserna, inte minst. Till grannländerna, speciellt öst som vi kanske tänker på, som till och med de säger i rapport om dagen, om det är i Norge eller Sverige, hör jag ju att de säger att vi är nött att rusta oss. Men sån som rustningen är, så ser det nästan ut som den, det är nästan kanske över innan de blir klara med att rusta upp sig. Men uansett, Gud är nuets Gud och han kan i sin kärlek och nåd verkligen hjälpa oss när vi ber han om det. Ja, jag tänker på vi behöver be för landet så att inte, ja, exempelvis Ryssland som är ett hot faktiskt mot Sverige, det är ju uttalat, så det är ju ingenting att sticka under stolen med, så är det bara. Ja, så är det. Och då rustar ju Sverige, men det tar ju sin tid och så vidare, och en del förstår ju inte det här riktigt, men kan Gud på något sätt uppenbara för kristna människor, tror du, just sådana här hot mera konkret, eller? Ja, det må jag ju säga. Jag har ju även själv fått tilltal ifrån Gud om det, att vi går en tuff och mörk tid i möte. Men han har ju hela, det är det som är så fantastiskt, om vi hör om de tokiga tingene som eventuellt måste komma, så kommer alltid Herren med en utväg för den som vill leva när honom och leva i sanningen och i ljuset med livet sitt. Han säger till att det blir ändringar och det kommer till att bli tyft, men alltid så vill han hjälpa oss. Han vill alltid låta bli så här att vi som hör han till och vill leva i sanningen, vi blir skyddad. Och det är väldigt viktigt att tacka Gud för oss och det. Men som sagt, vår mer tid vi sätter av, vår mer intens vi är för att både att en väldigt våg av frälsning må komma för att rädda så många som möjligt. Samtidigt som att det gör att vi blir vakna och egentligen, då tänker jag egentligen på Paulus där han säger det att be uavlåtligt. Och du känner det säkert sån du också Kjell. Om dagen där du går, att det är inte något du ber bara en gång ibland, men du lägger allt du gör i Guds hand. Och du talar med Gud, Jesus, nu ser du jag står i detta uppgiften som du har med programmen. Jag tänker på möten jag ska på, jag tänker på telefonerna som kommer. Det må jag ju bara säga också att det har varit en väldig välsignelse hur många telefoner jag har fått ta emot efter att vi har börjat ha programmer tillsammans. Det är ju dagligen många telefoner. Ja, och vi ser ju telefonnumret i rutan just nu. Ja. Och det kommer även i slutet så den som vill se kan skriva upp det. Mm. Men just det här med de profetior som man har hört. Det har ju uttalats sedan många, många år tillbaka. Ibland så känner man, kommer det att infrias? Eller kan vi be på det sättet så att Gud inte
låter fienden komma mot Sverige? Det tror jag blir vanskligt. Det tror jag blir vanskligt, för i och med att det är sånt som vi ser, det blommar upp på felaktigt sätt som vi talar om, med synd och urenhet och förbannelse, med det som ja, hela världen snart ligger i. Det är ett sodomi som vi läser om utifrån Bibeln, att människor lever helt upp och ned ifrån vad stadgarna säger i Guds ord. För det är ju Guds ord som är vår ledesnor. Och tyvärr, det har bara blivit, det har blivit bara kuttat ut de sanna stadgarna och liberaliserat på ett sånt vondt sätt att galt har blivit rätt och rätt har blivit galt. Ja, det är mycket som har förändrats alltså. Om man ser tillbaka bara på 10 år så har ju mycket synd kommit in, och även de som man inte väntade sig skulle utöva sådan här synd, så att säga, av olika slag, gör detta idag. Och jag tror Gud, han gråter verkligen över vårt land. Ja, det är det han gör, vet du. De som kallar sig kyrkor och som absolut lever noggrant efter vad som Bibeln berättar, de har ju också liberaliserat och godkänner den ena tingen efter den andra. Och all usedlighet då, som... Det har blivit väldigt mycket mörkare. Men då kanske man skulle säga så här. I första hand kanske vi skulle be för människorna i Sverige. Alltså både de som inte har en tro, men oss som har en tro. Absolut. Innan vi börjar att be för landets beskydd. Ja, vi kan ju be för båda och givetvis. Men jag tror roten ligger ju egentligen med folket, så att säga. Ja, det gör det. Det är nettopp det, vet du. Det är därför timmerglaset rinner ut. Och som du säger, be för folket och be för, ja, speciellt oss kristna själv, för att vi ska vakna, men även de andra, att de ska känna, få usmak för allt som har börjat gå så snett. För det är ju många av människor som lever i världen som är skrämt av det de ser idag. Som du säger, 10 år tillbaka, eller bara gå tillbaka till millenniumskiftet då. Vi var ju inte i närheten av det som vi upplever idag. Och det är ju trots allt bara 16 år sedan då. Ja, jag tänker på, du har gett mig här en utskrift på en profetia. Mm-hmm. Eller en, vad ska man kalla det? Ja, en hälsning jag fick ifrån Gud. Ja, en hälsning från Gud, ja. Dagarna framöver står det, och du har skrivit ner bara helt enkelt vad Gud sa till dig. Precis. Här kan vi se att du har skrivit att ännu mera tid för Gud, och det har vi varit inne på, det har du nämnt. Mm. Och sen står det, min far drar folket genom den helige ande till honom. Alltså, Gud påverkar med andens kraft så att människor blir berörda. Ja, det du säger där, jag kan komma ihåg också linjen innan du läste det där. Så står det att vi kan inte frälsa ett enda människa på denna jord. Men det är kun de fadern, som Jesus själv säger då, också, som blir dratt på av den heliga ande. Och så kan han säga till oss, tala med den, eller tala ut det här. Och det var nettopp det Gud säger också till mig här, att jag som fick den hälsningen, jag måste tala om det, så det inte, så det kom ut, så folk förstår att det är allvarligt. Jag har inte haft en enda av de meningarna här i hodet själv, men som Gud har gett mig nåde då, så talar han in i mitt hjärta, och jag tar bara upp min diktafon och talar det rakt av in och skriver det efteråt. Så det är ganska konstigt för mig, vet du, som i skolan, som jag har snackat med i tidigare program, som inte varken kunde skriva eller läsa. Idag skriver jag diktat efter det Herren dikterar mig. Ja, det är bra. Det är häftigt egentligen. Ja, Gud är verkligen god emot dig. Men just det här alltså, att jag tänker på sökningstider. Vissa människor har ju
perioder i sina liv där Gud söker dem på olika sätt. Kan man säga så? Ja, det är absolut. Och ja, som vi säger i Norge också, en besökelsestid. Ja. Det är en sökningstid som du säger. Och det är så sant. Det var ju sån i vår egen liv. För mig har det ju varit att jag började som ung grabb. Jag huskar jag var inte mer än 9 år. Så kände jag att Gud började tala till mig. Tyvärr kom tenåren och det blev tunnare, men så fick jag komma tillbaka. Och halleluja för det, säger jag, för då var jag 20 år. Och då började Gud att tala till mig på nytt. Mm. Och sen har det gått vidare. Ja, så är det. Och det står också här att vi ska gå den smala vägen. Mm. Och den trånga porten. Mm. Och inte bred väg. Och en väg alltså som i världens ögon alla går på, man säger, utan ja. Gud har en speciell mening med att vi ska vara kristna. Vi lever i världen, men vi ska inte leva av världen. Nej, nej. Så därför är det oerhört viktigt att veta lite, vad betyder den smala vägen? Förklara lite för dem som inte vet. Den smala vägen, det säger ju Jesus själv ut i Bibeln och evangelierna då, att det smala är den väg som förer till livet. Livet, ja. Och få är det tyvärr som går på den. Och smal och trång är den port som förer då till himlen. Och tyvärr är det färre som kommer in. Men för att bruka ett uttryck som man kanske kan lättare förstå. Vi vet att vi som vill följa Jesus har ett brinnande och övergitt hjärte. Vi må gå motströms. Akkurat som fisken. Som går uppover i ån som laxen gör, så må vi gå motströms. Vi kan inte följa med allt som rinner ut. Men vi må gå motströms samtidigt som vi må gå på murarna och ropa ut som vi gör nu. I Jesu namn, med den nåde som du har gett mig, Jesus, så talar jag nå till folket. Att vakna till, stanna upp, ta emot Jesus, be honom komma in i ditt hjärte. Och när vi kan tala ut detta sånt som vi nu har gjort, vi har bett till Gud först och jag har övergett mig till den helige ande, så det jag säger det må vara under smörjelsen från honom, då tror jag också säkert att Gud verkar på människor till frälsning. För jag vet inte, under alla de åren som jag har haft tv-programmer och så här för dig, har fått be för människor till frälsning. Både den gången som det var direkta programmer, under repris, till och med ett program som har gått 3-4 år tillbaka som någon har sett på grund av att de har varit på YouTube eller något, har ringt mig och jag har fått ha en själavårdssamtal och jag har fått tala in i deras liv och vi har ända upp med en frälsningsbön samtidigt som jag har fått vara med och leda dem självföljligt in i en gemenskap. Mm. Människor kan inte bli frälst och bli stående på gatan, som vi säger. Men alltid koppla upp med de vi känner då, som vi tror kan hjälpa dig att ta vara på dig på de städer där de bor. Budskapet i den här, det här som Gud har sagt genom dig eller till dig, det är ju alltså att vi lever i en tid där vi ska närma oss Jesus helt enkelt. Men det står ju också här vad du har fått. Att Herren säger, det här är inte för att skrämma oss. Nej. Och det är väl så där att är man förlåten sin synd, då blir man inte skrämd. Då har man kärlek ifrån Gud. Mm. Då känner man en frid. Och då vågar man gå vidare i livet, eller? Jo, det är där nyckeln ligger. För att då vi känner att vi har bett Gud om förlåt och tagit emot honom som Herre. Visst må vi se på det att det är viktigt att hålla oss nära och det må vi göra. Men det är ju det som jagar frykten ut. För då har vi tagit emot sanningen. Och sanningen driver frykten ut, står det. Och sanningen ska göra oss fria. Så... Ja, nettopp. Ja. Så det är det som gör det. Därför kan vi tala om det utan att sitta och vara darriga och rädda. Nej. Vi bara upplever det underbart att vi må bara tala om det som Gud har gjort i våra liv. Och vi vill alla människor till frälse.
Mm. Amen. Ja. Jag tänker många gånger, det är så viktigt att lyssna in vad Gud vill säga i den där lilla, lilla detaljen. Mm. Det behöver inte vara något jättestort att vi ska göra någonting för någon annan person. Det är jättebra att vi lyssnar in. Men det kan vara de där små detaljerna, och de kanske vi kan ibland nonchalera och tycka det där är för lite. Det är inte Gud som talar. Har du hört så också, eller känt så att det är viktigt att även i det minsta följa Jesus och göra det han säger? Jo. Det är det det är. Och lydnad. Det är ju lydnad. Att när vi verkligen är lydiga mot Gud, så säger vi till Gud, jag ska se på det imorgon. Då gör vi det nu. För Gud är nuets Gud. Och han vill vi ska vara på linje med honom. Och då, när han säger det, så säger vi, kära bror, kära syster, ta emot Jesus nu. Knäpp händerna dina. Och så ber vi tillsammans, så får du känna en ny frid komma in i hjärtat. Nu, det är viktigt. Ja, jag tänker på, jag förstår ju hur världens människor tänker. Men mycket av det kommer in i den kristna, i kristnas liv. Och det är det här med att själv göra så mycket. Att själv vara så duktig. Man koncentrerar sig på att nästan vara religiös. Det är ju totalt galet, eller vad säger du? Jo, så absolut. För det som Gud vill löna dig för, det är kun det som han har sagt till dig. Och att du är lydig på det och handlar på det i nuet och gör det. Och så ger du han äran. För du får bara vara till stede som ett verktyg av nåd som du får vara i och med att Gud har talat det till dig. Ikke att vi ger så mycket pengar dit och så ger något där eller hjälper dig sån och sån. Och så har jag lagt min egen frälsningsväg. Det är inte sån. För sull och gulle hör egentligen Herren till, står det också. Så vi kan inte betala oss till det. Men därför så står det också, lydighet är mer värt än offer, står det i Guds ord. Det är starkt att vi är villiga lydig och ja, absolut. Absolut ska vi offra i gåvor och visa kärlek på den måten, men det är att vi blir inte fria. Nej. På något sätt, utan det viktiga är att vi lever nära Herren och ställer vårt liv till förfogande, ja, för honom. Och när vi lever så, då blir vi generösa. Då vill vi ge. Och så, annars blir det bara ett tvång på något sätt. Och så blir vi glada. Ja, så blir vi glada. Vi blir väldigt glada. Det är inte något som är så gott som det. När du känner att i nåd har Herren fått brukt mig. Och jag har fått sagt detta eller hint. Eller gitt någon det där eller vad som helst. Mm. Men då har det varit ledd av Gud. Och så kommer tacksägelsen. Och så bringer vi bara den, halleluja Jesus, halleluja pappa, att du sa detta in i hjärtat mitt. Och så har jag fått gjort det du säger. Ja. Jag tror att de minuter som är kvar av programmet, att du ska få be. Mm. Be för de människor som sitter och tittar nu. Det ska jag göra. Och du vet säkerligen, du har ju bett för många och det finns kanske specifika tankar som kan komma till dig i bönen. Så att också vissa människor känner det där var till mig, så att säga. Guds ord är ju alltid till alla. Men det kan vara så att ibland så kan vi dela ett ord som når direkt in i hjärtat. Tack Jesus. Jag bara priser dig för den kärlek och godhet du visar oss. Och tack för att du leder min tunga nu, Jesus. Så där jag ber ut disse orden, så ska de vara drevet av den heliga ande. Far, jag bara priser dig för din nåd, så möter du de som har sett detta och som vill komma nära dig och som vill ha hjälpen ifrån himlen. Tack heliga ande för att du i din kärlighet och barmhärtighet nå verkar på mina syskon. Du ser de som har ufrid och känner att jag borde ha varit där. Låt dig med den nåd du visar dem benytta sig av telefonnumret som de ser på skärmen och eventuellt ta kontakt med mig och jag kan be för dig direkt, men också även om de vill be här och nå,
så kan du ju i början bara si efter mig några ord. Jesus, du vet allt om livet mitt. Jag ber dig Jesus att du flyttar in i mitt hjärta och la mig få vara ditt barn. För jag vill att du ska vara Herre i mitt liv. Jesus, jag kommer till dig i denna stund. Amen. Detta, om du gjorde det här, så är det en start. Men jag vill inte du ska stanna där. Jag vill att du ska ta kontakt. Om du med mig eller med andra människor du känner som lever med Gud, som du vet lever ett sant Guds liv, så kontakt gärna dig. Eller om du ringer till mig så ska jag hjälpa dig och lotsa dig vidare in i en gemenskap och in i ett sammanhang där du märker att det är en sannhet och en glädje som kommer till dig.